ska vi se lite mukbang. Hej och välkomna till en liten mukbang med mig, Mikaela. Ja, hej. Det är fredag, jag har beställt hem lite sushi. Klockan är 15. Det blev en 8 bitar och en California special. Jag är inte jättehungrig, men sushi går alltid ner. Så att vi hoppar bara rätt in. Och det här är faktiskt en ganska spontan video. Benjamin fyller år idag, han fyller 25. Och han är på skolan och jag kände bara såhär, gud, jag skulle vilja spela in en mukbang eller någonting idag. Skål, lite mysoppa. Om ni hör någonting i bakgrunden så är det tvättmaskinen. Jag är så sugen på den här California special. Det är med rom på. Lite wasabi. Kan vi se, jag tror också att Benjamin kan komma hem när som helst. Kanske han kan joina. Wow, exciting. Wow, vad gott hörni. Det här var dunder och bravader. Vad är riktigt nu. Åh, vad bra val. Idag tänker jag att vi bara ska hänga, äta och snacka lite livspepp. För det känner jag, det tror jag många behöver i dagens samhälle och generellt jag behövt för mig själv. Bara känna det. Ska bara ta en liten lax. Det är ingen för lite wasabi. Tar vi som en macka. Alltså hur gott är det här? Jag känner bara så här. Jag har aldrig haft problem med att må dåligt eller jag har haft så här problem med ångest eller depression eller någonting. Men det är svårt att växa upp och bli gammal. Alltså ju äldre man blir desto mer har jag börjat insett att må dåligt psykiskt. För att man får ju press, man börjar känna så här, vad gör jag med mitt liv, vad gör jag om dagen? Alltså allt kommer i kappen. Och började känna mycket det när jag bodde i Paris förra terminen. Det har bara varit svårt ibland att få så här fotfäste på vad fan man gör liksom. Tiden tickar, jag blir äldre och äldre men jag har ingen aning vad som sker typ. Och då har börjat ångest och sånt där komma in. Skit läskigt, sån respekt för psykisk ohälsa. Men det var en... Det var en period när jag bara kände att jag gick runt och bara mådde dåligt och hade ångest för liksom vad som helst. Alltså så här, gjorde jag något kul då hade jag ångest för att jag gjorde något kul och inte något vettigt. Gjorde något vettigt fick jag ångest för att jag gjorde något vettigt och inte njöt av livet och inte... Allt var bara så här. Jag kunde inte göra rätt för mig själv typ. Svinjobbigt. Vi tar en liten till California special. Och jag bara kände en dag vakna upp och bara nej, om det är någonting livet är för kort för så är det väl fan att gå runt och må dåligt. Nu kanske det här är lätt sagt eftersom jag inte har sådana problem. Men jag tänker bara för alla där ute som behöver en liten push i baken och en liten pepp i livet bara. Så kände jag bara så här: nej, livet är för kort för att må dåligt. Livet är för kort för att liksom övertänka saker, övertänka valen, övertänka vad man gör, övertänka någonting. Det viktigaste jag insett är att vara lycklig, att må bra. Alltså jävla tvättmaskin. Nej men helt ärligt, och hitta de 3 stenarna eller de 3 liksom faktorerna i ditt liv som du känner att det här gör mig lycklig. Jag har ju Benjamin, min pojkvän. Jag har att ha ett mål, att ha mål i livet, att ha någonting bara för dagen. Det kan vara så här, mitt mål idag är att städa. Eller ja, nu har jag mycket YouTube-mål och sånt där. Och sen vänner, familj, hundar. Alltså sådana där saker, the simplest things in life liksom. Och sen så här, livet är för kort för att allt ska vara så bra. Eller så här, hellre dricker jag lite för många glas vin, lite för ofta. Än att så här, jag är en livsnjutare, så känner jag. Och bara ge mig ett glas rödvin, låt mig prata med dig. Låt oss hänga, låt oss njuta. Gud vad flummigt det här blev. Jag är inte någon jävla livscoach, men jag känner bara så här, det är viktigt att vara... Hallå! Tja. Det finns sushi till dig. Nu kommer jag hem. Vill du joina mukbangen eller inte? Jag vet inte. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kom! Happy birthday dear DJ. Hej. Alltså jag har varit ute och promenerat så mycket idag. Helt varm. Ja, men det var väl det. Har du något tips bäst på livspepp?
att må bra idag på dagen och inte bryr sig om allt? Promenad, är det bra? Nej, men... Eller vadå livspepp? Boring. Jag tänker lite mer så här nu. Livet är för kort för att må dåligt. Ja. Och sluta övertänk tycker jag. Det är när man övertänker som man börjar tänka att allt är dåligt och... Jag väntar nog lite med min... Här är mat. Vi tar lite avokado. Så att det jag försöker göra nu för att må bra är att så här, njut. Var lycklig. Alltså, sätt inte press på dig själv. Vill jag inte träna idag? Nej, det gör jag inte. Träna, om jag tränar i 5 minuter för att då mår jag bra. Vill jag gå och dricka vin mitt i veckan? Då gör jag det. Vill jag... Ni fattar. Det viktigaste är bara att man inte övertänker och lägger massa ångest i onödan. För att när jag känner att jag får ångest brukar jag bara så här: sluta. Nej, livet är för kort för att du ska få ångest för en skitsak. Nu mår vi bra idag. Man bara, lätt val för folk som verkligen lider ångest. Nej, såklart inte. Men jag menar för oss som bara har så här vanlig ångest. Jag vet att jag fick en fråga. Jag ska se om det är någonting vi kan ta upp här i slutet av... Här. Om du ska ha mukbang eller Q&A så har jag en fråga. Hur ska man göra när man är så förälskad i en kille och får reda på att han skaffat flickvän? Hur ska man liksom gå vidare? Det är ju så svårt. Det är typ bra att höra andra sitt. Anonym i så fall. Älskar YouTube, tvärskärm. Tack snälla. Men jag tänker så här, vi kan väl snacka lite allmänt om den här. Alltså så här tänker jag allmänt. Det är skitsvårt, det kommer säkert vara jobbigt liksom. Du betuttade den här grabben. Men in the end of the day, man vill inte vara med någon som inte vill vara med en själv. Typ som om Benjamin skulle bara vakna upp en dag och bara så här: jag vill inte längre. Det är klart man blir ledsen. Men sen så skulle jag känna så här: jag skulle ändå inte vilja vara tillsammans med honom om han inte dog för mig och ville vara med mig så mycket som jag vill med honom. Jag tänker bara så här: du borde bara liksom fake it till you make it. Act cool, act att du liksom inte bryr dig. Försök må bra, häng med vänner, träffa andra killar. Och till slut så kommer du över det. Du kommer säkert träffa någon som verkligen vill ha dig. Så att det är lite samma grej det här med att livet är för kort. Det är helt okej att vara lite heartbroken och liksom vilja ha någon som man inte kan få. Och det blir också att man vill ju typ nästan mer ha den här killen när han skaffar en flickvän. Rimligt. Men ja, försök inte få göra det så att det ska bli liksom fokus på din dag och så. För att livet, jag lovar dig, alltså jag som åldersnoja, tiden går så fucking fort. Jag är 23, fyller 24. Alltså va? Nej, jag som är fortfarande så 17 år. Alltså tiden går för fort. Och alltså låter man tiden gå till skitsaker. Alltså man kommer ångra sig så mycket. Så mycket. Enjoy your life. För vi är bara blessed med ett liv. Skål. Och den här jävla tvättmaskinen, alltså I'm so fucking sorry. Sen är jag också på sjukt bra humör idag för att det är fredag. Solen strålar, det känns som att det är typ 15 grader ute. Nej men det är så härligt väder. Fåglarna kvittrar, nej alltså det är som vårkänsla idag så att man blir helt pirrig. Och så är det helg, Benjamin fyller år, vi ska ha en mysig dag. Jag har inte corona än. Har tydligen kommit ett fall här på Värmdö. Någon som har corona. Psyk. Oj, sojan är typ slut. Jag börjar bli jävligt med. Men kan vi alla bara lova att försöka njuta av livet. Livet är för kort och vi måste må bra, vi måste ha kul. Nu kommer våren. Va? Kan vi alla bara springa ut och dansa? Gud vad jag är klyschig. Nu ska vi ta en liten krabbmix här. Här behöver vi mer vatten. Mina ben. Och något som jag tycker är svinkul är att lära känna nya vänner. Alltså jag tycker det är så härligt att få så här nya relationer och bara göra massa roliga saker med nya människor också. Alltså det blir kul. Ursäkta mig, jag blir så mätt. Jag är fan uppe i 20 000 snart. Så nice. Okej, de här 2 rullarna kan jag ge till Besse för att de här var inte jätteroliga. Här så är den liksom slut. Wasabi. Och med den här sista biten hörni så vill jag
Tack er för att ni ville hänga med mig när jag åt min lunch. Och jag hoppas att vi kan hjälpa med varandra att må bra och vara peppade för livet. Herregud, livet är ju en fantastisk liten sak vi har här, va? Och njuta och må bra. Och det är fredag, solen skiner, våren är på väg. Va? Vi får absolut inte klaga. Vi bor i Sverige, ett väldigt bra land. Nu åker vi. Det här var så gott, va? Nu vill jag slicka. Jag tar en. Okej, så. Nu är jag klar. Nu ska jag tunna det här. Och sen ska all min uppmärksamhet gå till Benjamin. För det är hans födelsedag. Så hans ord är lag idag. Men ja. Glöm inte att gå in och prenumerera, gilla, kommentera och sånt där. Så ses vi snart igen i en ny video. I love you.